Vet du vad? Om vi ställer inte den här så kan du stå där nere och måla. Jag kan väl stå här. Om du vill. Eller? Men du glömmer inte. Schysst, blåsigt, glatt, bonnigt, varmt, återvändsgata, arbetar, arghet, kampvilja, kungens... Det går så snabbt så du kan måla båda tavlarna. Kungens barns kompisar, krabbor, musslor, vackert. Kommer du ihåg det eller ska jag rikta den lite till dig? Jag kommer ihåg detta, vet du. Det tror jag inte. Då är det så här att när man målar så måste man ha någon slags... grund. Det som är längst bak målar man först. Om man tänker sig att det här är någon slags horisont eller sådär, någon slags himmel och så målar man det längst bak. Och grejen är med bilder också så här att ju längre bort saker och ting är, ju mindre färg har det. Alltså ju svagare är färgen. Alltså den ser dassigare ut när den kommer en bit bort, va? Och det kallas för färgperspektiv. Så finns det något som heter ljusperspektiv också, att det blir också ljusare ju längre bort det kommer och saker och ting känns mörkare. Det är bara att vi ser det så, va? Ja. Därför målar man så här, va? Målar man någon slags himmel. Så här är ju då rött. Och det är sån där på kvällen. Och varför är det rött? Jo, det är för att det är skit i luften tyvärr. Det vill man ju inte veta. Ja. Så det är inte för att det inte fanns någon blå färg på paletten då? Nej, men grejen är... Jag såg ju snabbt att du inte hade någon sån. Men grejen är liksom att man tänker sig vad vackert ljuset är på kvällen. Men det är för att det fraktas ju så långt i atmosfären. Så att då är, och det är smutsen i, alltså alla partiklarna i färgen som vi ser. Där borta, va? Och sen kanske från blåsten då, det där som du sa, blåsigt, att det fina vädret har blåst bort. Nej, men grejen är att det, och hur man visar vind, det är att man gör långa, så småningom pensel, lite långa revor i det här sen. Men det blir jättefint tycker jag. Vad tycker ni? Tycker vi att man får, och sen så lägger man på lite det som är längst fram. Så här, va? Så blir det så här, ha. Nu blåser det lite grann här framme så här, va? Mm. Nu ser vi det och sen så gör vi då att man tänker sig att det här är då man tittar ut över vattnet så jag tänker man stenafärgen kommer alldeles strax, men den har inte riktigt kommit ännu. Ni kanske tror att han bara fått en färg, men det har han inte. Så. Nu gör jag så för att du inte ska få det på den här bänken här, så tar jag den där lite större penseln. Det är en rund pensel detta. Ja. Jag ska inte skicka er och köpa sånt här känner jag, men nej. Kanske inte var det bästa valet. Varför fick vi inte blå? Men det är ju spännande också. Den var slut, Peter. Var den slut, den blå? Och du gick inte till Innex då, handlade det? Nej. Och här nere är ju själva, liksom, vad ska jag säga, havet då, va? Här är vattnet ut mot Vinga här, va? Allt känns som det skulle varit blått här. Fast det inte blir det, liksom. Det känns ju så som man vill ha. Det fanns ju... Men det kan ju bli lite blått om man gör det, om man tar den andra färgen till så. Alltså så kan man känna att det nästan är lite turkosblått, och det är lamporna här inne som gör det. Sen när det kommer ut så kommer det kännas mycket mer grön. Ja. Så att därför bantar jag ner lite grann det här. Så någonting, och så ska jag alldeles strax nu skumbra. Alltså man lägger lite grann, lite sådär någonting. Sen tänker jag lite när kungens barns kompis ska med på den målningen, hur det ska te sig. Kungens barns kompis, men det här är vad de ser alltså? Ja. Det här är mer utsikten över. Så var det. Det är deras utsikt från Marstrands. Jag menar, du vill ha en målning som du kan ha med, som du kan ha också, som man vågar använda sig av. Ja, så här, det är sant. Men man tänker så här, va? Ja. Så går det lite yes. På sjön så här och så. Och så. Och så. Och så är det lite så här. Så. Och så här. Ja, typ så där, va? Hur tänker du då? Jag tänker att det här är liksom lite vatten så här ute. Och så, nu kommer det fina här, så nu ska vi låta solen bryta fram i den här. Tillvaron här, va? Och då slår solen en aning ner lite så här på dem.
på de kanterna här, va? Så kommer solen här uppe. Mm. Och nu kommer den att ta ett halvår innan den här blir torr. Ja, det är ju när vi har så här tjock, va? Kruxet med olja. Men jag tänker på nu när du tar gult där, något som vi inte har med på den här lappen där, men påsk och sådär. Ja. Hur brukar ni fira påsk hemma hos er? Vi brukar fira påsk. Du tänker på den gången jag blev full en påskafton, som jag berättade på, hos för Robin P. Bra. Ja, va? Ja. Där har du det. Ja. Så, va? Ja, men ja.